Det man inte kan tro när man står här, det är att om bara några veckor så kommer det bli otroligt spännande platser. Nu är det redan spännande, men det kommer bli ännu mer spännande, för det kommer liksom vara squash och det kommer vara quid, eller ja, det är vattenpolo. Jag gissar på här, det är vatten. Det ska spelas kanot eller squash eller vad? Ja. Det finns jättemycket att läsa om det här på smveckan.se, och det här drar igång den 30 juni i Borås.